Fru talman! För en vecka sedan kommenterade statsministern den före detta bostadsministerns numera famösa middag med orden citat: "Som minister har man själv ett ansvar för att agera på ett sådant sätt att det aldrig råder några tvivel om vilka organisationer eller värderingar man företräder." Därför är det djupt beklagligt att Mehmet Kaplan hamnade i det här sällskapet, och han har förstått att han måste vara mer noggrannare. Alldeles nyss så sa statsministern i replikskiftet med Anna Kinberg Batra att regeringen inte har några kopplingar eller något samröre med extremister. Jag önskar att det vore sant, men tyvärr så är det inte så fallet. Under en lång rad år så har socialdemokratin haft en intim samverkan med den militanta vänstern i Sverige. Så sent som den 6 mars 2016 kunde Expressen avslöja hur Socialdemokraterna i Göteborg har formerat ett samarbete med Kommunistiska partiet och Revolutionär kommunistisk ungdom. Sedan lång tid tillbaka så har Socialdemokraterna varit medlemmar i Socialistinternationalen tillsammans med flera av världens mest blodsbesudlade diktatorer. Man är också medlem i organisationen Progressive Alliance. I bägge dessa organisationer så ingår den palestinska Fatah-rörelsen och MPLA i Angola. MPLA har under flera decennier gjort sig skyldiga till människorättsbrott i form av tortyr och avrättningar. Enligt Human Rights Watch så utövar MPLA än idag ett systematiskt förtryck med fängslande, övervakning och våld mot oppositionella politiker och journalister. Den palestinska Fatah-rörelsen, som statsministern själv bjöd in till S-kongressen 2013 och omfamnade i termer av kära systerparti, har enligt den tyska tidningen Der Spiegel hållit sig med en partifinansierad tortyrkammare i Gaza. Man har förvägrat palestinierna demokratiska val. Man hyllar och avlönar terrorister. Organisationens väpnade gren har gjort sig skyldiga till en rad blodiga terrorattentat mot civila, däribland mot barn. Mot bakgrund av detta så vill jag fråga statsministern hur väl han tycker att han och hans parti lever upp till det egna rådet om att vara noga med vilket sällskap man befinner sig i och på, att inte agera på ett sådant sätt att inte råda något tvivel om vilka värderingar man företräder. Statsministern, varsågod. Tack fru talman. Jag utgår för att det här som sägs statsminister. Men jag svarar gärna också på frågor om det socialdemokratiska partiet. Vi har drivit länge en offensiv i Socialistinternationalen exempelvis för att den ska präglas av bara det som vi står för, ingenting annat. Fatah ingår där, det är helt rätt, men Hamas ingår där inte. Hamas är däremot stämplad som en terroriströrelse med rätta, och med dem har vi inget samröre. Vi står upp, som jag sa precis förut, för det som ska gälla för Sverige. Och det är ingen tvekan om detta. Och jag tycker det blir lite olyckligt när det blir så viktig demagogi för oppositionen att man ska försöka svartmåla Sveriges regering. Det kommer inte att stärka Sverige. Det är bra med en granskning av media, men att stå här och få nästan ett korsförhör av Sverigedemokraterna, det känns lite märkligt. Här har vi ett parti vars företrädare har sprungit runt på Stockholms gator med järnrör och kallat unga kvinnor för horor. Här har vi ett parti som vars företrädare ställer sig bredvid SS-Waffen, gamla officerare. Här har vi ett parti vars företrädare säger att media i Sverige är ett hot mot nationen. Och den företrädaren står här och ska läxa upp mig om demokrati. Det är fullständigt oacceptabelt. Ni har ett så dåligt record, en så dålig historia, så du borde efter att den här duellen är över sätta dig ner och fundera på hur ni ska ta er vidare. Tack för det.